Som stolt ambassadör av Molton Brown så tänkte jag idag prata lite om hur man kan doftsätta sitt hem. Ja, jag är inte bara ambassadör utan jag är även upphovsrättsman, arkitekt och skapare bakom de här fantastiska dofterna som vi ska prata om idag. För att doftsätta sitt hem på rätt sätt, det är bland det viktigaste jag vet. Det är jättemånga som tror att man bara ska dofta i badrum, vilket är ju trams. Det är liksom hela hemmet. Varje rum ska ha en egen doft. Eller samma doft. Ja, men jag hade inte kunnat sagt det bättre själv. Vadå bara badrummet? Alla rum ska ju dofta helt fantastiskt. Varenda rum ska ju vara en ny doftexplosion. Det är därför som jag är stark förespråkare för olika dofter i olika rum. Jag ska titta närmare på det nu. Och då, den här doften tycker jag var igång. Den heter Black Peppercorn och den är liksom sexig, höstig, den har djup, både manlig och kvinnlig. Så det här passar väldigt bra tycker jag i mitt kök och hall. Och den här doften älskar jag. Den heter Extra Allt, ja, för att det är extra allt. Doften av stor stark, malten och humlen är där. Även Hot Amigo kommer först, jajamän. Även jodlakorven. Cabanossin, någonting mer där. Jajamän, där kommer jambalaya indansandes på slutet. Fan vad fint, och den här kör jag i mitt vardagsrum för det är ju liksom hemmets mittpunkt, det är där det händer. Där vill man liksom bara blåsa på. Och ni vet vad man gör, man bara vänder på dem så doftar de hela dagen, jämtständigt. Så härligt. Ja vad fan, jag höll ju på att glömma det viktigaste av allt. Du måste ju vända på korvarna här så att vi får ut doften i hela rummet liksom. Och avslutningsvis så tänkte jag säga det att till exempel på toaletten, där kör jag en 3-4 Red Devil. För där vill man ju liksom att doften från den här skapelsen ska ta över den doften som normalt sett finns. Där måste man gå på lite tyngre grejer. I sovrummet till exempel kör jag 4 jodlakorv för där vill man ha en liten mjukare, mer köttig doft än en krydde som man vill ha inne på toaletten. Så att, ja men då vet ni hur ni styr upp ert hem här. Ses, ha det bra!